Ja, men det är klart han har det. Man kan inte be hoppa på komp, det är inte ens... Okej. Åh, bra, ja! Jag är förbannad. Hur lägger som man smäller Sampe och välkommen ska ni vara till en ny liten CSGO Awards 4 idag. Och då har jag Sappe med mig. Hej! Och han har tänkt att hjälpa mig att kolla ifall han fuskar eller inte. För alla andra gånger har ni alltid skrivit med mig bara, Sampe han fuskar, eller bara, Sampe han fuskar inte. Så jag gör alltid fel, så my man, Sapp får med. Idag har vi liksom proffset med oss. Ja precis, han får kolla ifall det fuskar eller inte, för jag är sugen på det typ. Så vi ska kolla två personer, tänkte jag, ifall han fuskar eller inte. Så det är CSGO Awards helt enkelt, så vi rullar in helt enkelt. Så glöm inte att likea videon, ta upp om ni vill se mer utav den här serien. Så fixar vi det helt enkelt, men yes, nu kör vi. Okej, så Mirage helt enkelt, den här banan, den har man aldrig spelat förut. Vad var det? Demo UV. Så, det är suspekt här, han B-hoppar just nu. Ja, vänta, vi måste sätta på X först, ja. Demo UV. What the fuck? Okej, där måste jag vara fusk. Där måste jag vara fusk. Eller så kanske han bara är riktigt. Nej. Det där är, alltså, han vet vart det är. Eller så kanske han bara gissar sig fram. Oh, what the fuck? Han träffade precis... Vänta, vi tar... Jag är skitsakta. Ja. Det är inga headset på mig nu, alltså... men fuck det. Okej, vänta nu. Kolla, han fucking pre-sköt. Okej, nu. Han fick första skottet där på en gång. Kolla, man kan väl se honom. Pang! Okej, ja men det där, nu var det skitsakta, skitsamma. Det såg ganska bra ut. Han B-hoppar... Okej, han måste göra script. Ja, men det är klart han har det. Man kan inte B-hoppa på... På komp, det är inte ens... Okej. Åh, bra, ja! Jag är förbannad, jag tror barn är bra. Alltså, vi har en framtid... Jävlar! Alltså, hans prediction på varandra... Nej, du, alltså, han borde nog göra en IP eller något liknande. Han är fan bra jävlar! Ja, shit, alltså. Vad tycker ni? Riktiga YOLO-skott. Ja, han var duktig, den här grabben... Sen B-hoppade lite på slut utan att fejla ett annat steg. Den här grabben, han är duktig på spel, tror jag. Han kan sina grejer. Alltså, okej. Nej, men den här grabben fuskar ju rejält. Nej, jag skojar bara. Jag tror att han fuskar på riktigt? Nej. Va? What the fuck? Jag tror inte han fuskar. Nej, inte det heller. Det är fan legit. Ja. Va? Det där hade jag också gjort. Exakt det hade jag också gjort. Och exakt så det hade jag också gjort. Fått skott i huvudet. Jag kanske gjort sådär. Det hade kanske gjort sådär. Bara kanske. Ja. Okej. Ja, det ser som att bli en tuff runda. Fan, B-op på hela tiden. Nice. Oh, jävlar, det är fan, det där är nog legit alltså. Det är nog legit, vad tror ni YouTube? Jag tror det är legit. Jag ska fan ta med han i mitt C-slag, bara han hade ett liksom. Okej, så B-hop, för er som inte vet det, jag tror alla vet vad B-hop är, ni som specifika. Ja, det är när man hoppar, kolla nu, han studsar fram så här, det går snabbare. Det finns ett hack, B-hop-skript eller något sånt där shit, jag vet inte. Det är någonting, ja det är ett fusk, så du B-hoppar typ alltid när du... Eller? Ja. Hur fungerar det? Ja men, jag vet inte. Nej. Du B-hoppar. Ja, du B-hoppar skitenkelt, eller så B-hoppar du automatiskt. Jag vet inte, det är något sånt där. Han har ju det, och han har ju aimbot, så du bara flyger upp direkt i skallen. Kolla nu. Alltså jag tror bara han har en jättebra mus. Kolla nu. Jag lovar att han har en direkt upp i huvudet. Okej, men den här grabben fuskar. Nej. Han har den bästa musen på marknaden. Ja, det är den. Han har den bästa musen och bästa headsetet. Och sen har han spelat i 10 år. Jag lovar, det är den. Tar han klutchen? Okej, men det här var ju nice. Vi hoppar runt hela mappen. Oj, här har vi ett helt team. Oj. Kom igen då. Kan få en till. Kolla, han täpar dem allihopa. Ja. Alltså den här grabben är ju duktig alltså. Så jag flashar, man ser ändå. Vi borde skicka in den här videon till Nipp eller Fnatic och bara... Vad med den här grabben alltså, så vinner ni. I laget så vinner ni direkt. Ni ser, de vinner i alla fall. Nej, ja. Det gör de inte, det står 4-9. 37-8. Va? Men hur fan kan de... Han har tåglat. Okej, nu är det T-sidan då helt enkelt. Undrar vad jag gör för kul här. Du ser. Jävlar! Vilket jävla skott. Men nej, där dog han. Han dog. Oj. Det gör ont. Oj. De förlorar. Eller? Ja. Hur fan kan de förlora? Nej, de vann. Gjorde de? Ja, just det. Men ändå, det står ändå 7-9. Hur då? Kolla, han går ju och skjuter. Den här grabben är ju kass alltså. The fuck? Oj, jävla snygg tapp. Oj, kom igen då! Alltså shit vad han är dålig alltså, på riktigt. Haha, i luften! Ja men... Jag tycker synd om den här killen. Ja, för han måste liksom fuska för att vinna. Fast han vinner inte ens, det är det som är grejen. Eller... Jag vet inte, eller alltså med hans stats vinner ju liksom. Nej men med tanke på vad det andra laget köpte för vapen så tror jag att de här typ... Gullnåren som spelar.
Och han måste läka för att klara det. Ja, det här är nog guld nå. Stackars sitter bakom skärmen och bara, men här är... Jag kommer nog inte bli bannad, jag tror jag liksom survivor här liksom. Den han får det, han förlorar. Bannad på ett spel som han tar när han betalt. Ja, det måste han ju. Okej. Så där har gått folk. Det här blir nog inte så svårt att fixa. Vad han hade hacks. Det här är om man är legit. Ja, det står ju det in. Ja, aim assistant kan du börja ta. Yes. Det där var ett nävel. Va? Kan inte du på nävel? Nej, det här är jag. Det här är om man fuskar. Ja. Eller är det där? Du sa att du hade ju Ja, men det han var legit. Ja. Eller? Ska vi klicka där? Nej, jag ska. Nej, men alltså, vad fan. Okej, okay, han, men vi kryssar bara i alltihopa. Han kommer ändå bli bannad. Det är så här, det spelar ingen roll liksom. Vi tar bara. Han griefar inte, det gjorde han inte. Vart är griefing? Det är den precis. Fast det här är ju griefing. Man förstör ju spelet. Men griefing är när han förstör för sitt ena lag. Ja, inte. Nej, men han förstör för andra laget. Ja, men alltså, griefing är när han förstör för sitt lag. För man kan men han kommer ändå bli bannad. Varför kan inte bara kryssa i allting? Man måste vara seriös. Men vad fan, tror du Gabe sitter och kollar på den här videon och bara, åh, du är inte seriös, jag kommer banna dig. Vad fan, du kanske blir admin i framtiden, du får en plats i Wolves hörköp. Vet du vad? YOLO kallas det. YOLO! Nu downloadar vi en till helt enkelt gott folk, så den luktar typ Kina. Aj! Rakt på pungen! Okej, så det är gott folk, nu är vi inne på Dust 2, den här, vad får den här för? Den här banan är ju riktigt, riktigt okänt för att hacka. Nej, den här banan, det är här alla fuskar. Det är väl säkert någon ryss som har bara, haha, ni ska fuska. Fast han verkar inte så jävla fuskig nu, eller? Vi ska warm up. Ja, precis, det är sant. Nu ser det inte ut som en fuskare direkt, eller? Nu börjar det. Okej, nu börjar det. Okej, det där är inte... Va? Hur fan kan han ha blivit reportad? För att han har trollat, men han trollar inte. Nej, alltså kolla, man menar... Alltså troll, folk har reportat honom för skoj. Jaha, jaha, du menar det. Jaha. Jag tror mer att han har liksom trollat liksom. Ja. Alltså griefing. Ja, det måste jag göra. Han går bara runt och flashar en kniv. Nej, alltså han fuskar inte, vad fan. Nej. Eller? Nej, det gör han absolut inte. What the fuck? Han vet inte vart någon är. Alltså nej. Nej. Vad fan, han går inte direkt någon stats. Okej, det har gått 2 runder. Varför hoppar han runt så mycket? Han kanske har blivit reporter för griefing. Okej, vänta, vad gör han nu? Vad gör han nu? What the fuck? Det där var lite... Eller nej. Jag hör. Eller jag vet inte fan. What the fuck? Det var typ som att han visste att han var där, eller jag vet inte. Varför springer han med kniven bara? Vad gör han? Nej. Där var han nu. Okej, det där var lite miss. Det där var lite att han vågade springa så där med kniven. Han var ju helt säker på att killen inte var där ute. Ja, det där kan vara lite VO faktiskt, ska jag vara ärlig. Det här blir lite klurigt alltså. Alltså, han vet ju att det är clear, eller? Men nu är det en 3-3-1. Okej, 3-1, 3-1. Nu jävlar. Oj, okay, What the fuck? Han kanske bara är Kenny. Okay. Och han visste att han stack. Ja. Det där, okej, jag tror fan han har VO. VO har hunnit. 100% vet jag inte, men alltså det där måste ju vara... På warm-up var han ju inte alls sådär. Jag tog det. Ja, vad gör han nu? Ska han vara kvar sist eller? Jag försöker fixa lite YouTube-klipp när han klyschar. Det är den alltså. Så han kan tjäna pengar på YouTube alltså. Vad gör han? Trollar nu? Vad gör han? Ja, det undrar också. Det där var bara jätterandom. Ja. Vad fan var det där för något? YouTube, vad tror ni? Oj. Varför gör han sådär? Han vill kniva honom. Ja. Han visste att han var där. Ja. Vad gör han nu? Men va? What the fuck? Vad fan gör han? Hur lever han? Det han trollar ju typ. Ja. Det här är typ griefing va, eller? Alltså jag tror fan han har VH, jag är helt seriös. Griefing och VH. Okej, vi tror att han är griefing och VH. Ni får jättegärna skriva i kommentarerna just nu. Pausa videon och bara skriv vad ni tror. Eller så väntar ni tills videon är slut typ. Och skriv vad ni tror. Ja, för vi har inte så jävla mycket tid kvar att kolla på honom.
Alltså jag tror ju att han han måste ju ha VO-sol när han bara tog hand med AWP förut. Man kan inte ha sådana snabba reaktioner. Men jag tror att han så skiftar sin VO upp och ner liksom. Ja precis, stänger av den ibland och sådär. Men det här är fett konstigt alltså. Ska bara hitta de här ögonblicken där man ser 100% VO. Typ, vad fan gör han nu? Okej, nu var det slut. Alltså vad fan, det här är svårt. VO griefing, alltså jag är okej, fast. Okej, han har inte aim. Jag är fast i min slutsats. Det här är inte, det här är... Det här är aim va? Ja, aim assisten. Det här är... Ja, han visste ju att de var på något sätt. Ja. Det är skitsamma om det är VO, men något hade okej, han. Okej. Other external assistance, tror jag inte. Kanske skript på till BO. BO på det? Ja, gjorde han? Gjorde ju det med kniven, du vet, när han skulle kniva killen. Nej, jag tror inte det var BO. Ja, det var ganska bra gjort faktiskt. Tror du BO? Ja. Ja, skript. Ja. Alltså har han BO kan han lika gärna... Jag har ingen aning alltså. Han kan ju vara legit. Alltså nej. Eller? Det är ju bättre att vi sitter dit honom än att vi... Okej, och sen så och så. Ja. Okej, det här gör vi gott folk. Ni får jättegärna skriva i kommentarsfältet nu vad ni tror om den här snubben. Första vet vi ju alla att han fuskar, det är så här. Ja. Om det är någon som skriver i kommentarsfältet bara att han var legit, det vore fan lite kul. Men... Någon kommer ju säga det. Ja, någon kommer göra det. Okej, så vi skickar iväg där till Gaben. Okej, så varsågod Gaben. Men gott folk, skriv jättegärna vad ni tycker om den sista killen, om man fuskar eller inte. För alltså jag helt ärligt, jag är lite 50-50 alltså, 50-50 om man fuskar eller inte. Jag tror att han fuskar. Ja, men jag vet inte riktigt. Yes, det var det gott folk. Glöm inte att tumma upp videon och om ni vill ha mer helt enkelt. Och glöm verkligen inte att prenumerera på kanalen så missar ni inga videos i framtiden. Yes, annars får ni ha fortsatt dag och kväll, sen ses vi nästa video. Peace. Ha det bra.